Sen har vi, nu ska se var vi är någonstans, i Motra är vi på nu. Här var jag positivt inställd. Förra, nej det var jag inte alls, nu tittar jag på fel aktie, förlåt. Jag hade en trea på den här, jag var helt neutral förra gången. Och jag är fortfarande helt neutral. Tycker man ser kanske en liten tendens till ännu mer säljtryck. Och är det så att aktien fortsätter och visar tecken på att etablera sig under den här svagt fallande på mättrenden, så tror jag det är mer nedgång att vänta faktiskt.